Där går starten i Sundsvall Open Trot och det är två Jaded som laddas, fyra Titanic där utifrån kommer också nummer 7 Adams Hall, fransyska nummer 3 My Love Lady var inte alls med i den öppningen och det är två Jade och så galopperar också han i den första svängen. Det är många hästar som har felat bort sig där idag. Ja, verkligen, då blir det Giant Superman, nu lär han inte släppa ledningen. Om inte det är Colin som kommer trycka. Ludde har kommit ner tredje på det utvändigt och ja, han kör på säkerhet där från början. Men nu blir det stopp och nu är frågan vad Ludde gör om han styr på direkt. Det gör han. Han sticker direkt. Ja. Nu kommer han. Going Kronos. 1.08,6 var tempot första halvvarvet. Ja, fick och då svar. Får han svar där invändigt. Malena. Det är My Love Lady som sätter färg på fältet här och svarar ut Going Kronos som då blir kvar där ute i spåren. Ja, Svanstedt glädde ut så att nu har Ludde inget att välja för utan måste fortsätta framåt. Men det kanske lika bra. Fribourg har lugnat ner sig där och nu går han fram och får överta ledningen istället. Så det löste sig ändå på ett smärtvitt och bra sätt för Colini och Going Kronos då som äntligen har fått en vettig löpning den här gången. Leder här upp mot passering ett varv. Första varvet är avverkat på 1.12,2. Det är nummer 1 Giant Superman som följer först utvändigt. Nummer 3 My Love Lady. Sen invändigt 4 Titanic i andra spår. Nummer 7 Adams Hall bakom där. Nummer 9 Red Chili Pirat avslutar. Gör nummer 10 Citation. Vi har sen som 4 invändigt nummer 8 Joko. Så bakom där också hemmahästen nummer 6 Hot Tub. In på den sista bort för långsidan Going Kronos i ledning. Ser du något hot nu? Nej, inte just nu då. Det är han själv nu. Kör Fribå rejält på bort för långsidan. Men Ludde sitter lugnt fram i ledningen. Citation är på gång djupt nerifrån kön. Men det är Going Kronos som nu har mindre än 500 meter kvar till mål. Citation är på gång via tredje par. Finns mitt i fältet just nu. Kvar snett utvändigt finns My Love Lady. Ryggledaren sitter med ett Giant Superman. Och Ludde han sitter och kikar och bevakar det hela. Det är ja. Going Kronos som kommer först in på upplopp. Nu kör han undan Ludde. 300 kvar här. Och har ett klart grepp. Men de närmar sig bakifrån, ännu är det inte klart. Det är Citation som kommer. Vi har nummer 1 Giant Superman som kommer upp här utvändigt. Och så kommer också nummer 9 Red Chili Pirat. Hornar till här i Superman. Han åker på ett nederlag. Det är nummer 1 Giant Superman som vinner loppet. Vilken överraskning. Hur gick det där till?